framföring. Ordet för anförande går till Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, vi ska nu debattera och diskutera ett betänkande som berör många utav statens allra viktigaste frågor. Rättssäkerhet, villkor för företag, villkor för privatpersoner, möjligheter för den enskilde att stå upp mot staten när så krävs. Men också givetvis statens möjligheter att ta ut skatt på ett rättvist sätt, bekämpa fusk. Hela vårt samhälles möjlighet till transparens och insyn i det som styr en så central del av statens verksamhet som beskattningsrätten utgör. Jag står givetvis bakom, herr talman, samtliga utav Moderaternas yrkande i betänkandet, men vill yrka bifall till reservation 23. Och det vill jag göra mot bakgrund av att av alla dessa väsentliga ärenden är det ett ärende som ändå sticker ut mer, som är mer påkallat än de andra att diskutera givet den samhällsutveckling som har skett i Sverige. Socialdemokraterna gick till val på att någonting håller på att gå sönder i det svenska samhället. Sen tog de makten och sen hände det. Det är så mycket i Sverige som inte längre fungerar som det ska. Tilliten mellan medborgare, tilliten mellan medborgare och stat har, om inte gått sönder, så åtminstone fått sig inte bara en utan flera allvarliga törnar. I större utsträckning tittar medmänniskor på varandra med ett misstänkliggörande. I större utsträckning känner människor en otrygghet. I större utsträckning är människor skeptiska till ifall det som en gång var ett pålitligt samhälle och en trygg stat faktiskt alltid är i deras tjänst. Herr talman, svenska staten har utfärdat nästan 900 000 samordningsnummer. Väldigt många av dem på oklar grund och utan att möjlighet finns att stärka den bakomliggande identiteten. Många personer har flera samordningsnummer och flera samordningsnummer tillhör personer som staten inte vet vilka de är. Det är inte ett sätt att skapa trygghet och tillit i samhället. Att kunna säkerställa identitet, att veta vem någon är grundläggande i ett välfärdssamhälle och i en marknadsekonomi. För att bidragsutbetalningar ska kunna ske på rätt sätt, för att skatteinbetalningar ska kunna ske på rätt sätt, för att brottsbekämpning ska kunna ske på ett effektivt sätt, men också så att vi människor emellan ska kunna göra affärer med varandra och umgås på ett fungerande och civiliserat sätt. Säpo, polisen, Skatteverket, väldigt många myndigheter och institutioner har länge slagit larm om att detta är något som har slutat att fungera i det svenska samhället. Moderaterna har, inte utan framgång, drivit regeringen framför sig i frågan om samordningsnummer och förbättringar har gjorts. Vi är tydliga med att de förbättringarna inte i tillräcklig utsträckning möter de problem som det svenska samhället har. Det behövs inställelse hos Skattemyndigheten för att bekräfta sin identitet. Det behövs biometrisk data för att verkligen kunna fastställa att ett nummer och en person hör samman. Så sker inte idag. Och herr talman, det är vår förhoppning att regeringen ska fortsätta ta steg i rätt riktning kring detta. Herr talman, otryggheten i vårt samhälle har många orsaker. Brottsligheten, känslan av en närvarande kriminalitet, otillräckliga befogenheter och resurser i de brottsbekämpande myndigheterna. Men också en grov och organiserad brottslighet som inte bara skapar brottsoffer genom sina direkta handlingar utan som också skapar otrygghet brett i samhället hos alla de människorna som indirekt blir berörda genom att få sin trygghet i vardagen tagen ifrån sig. Folkbokföringsproblematiken är en viktig del i den organiserade brottslighetens verksamhet.
när staten inte vet vem som bor var, där det handlas med adresser, där blir det enklare för brottslingar att gömma sig, komma undan rättvisan och på så sätt kunna fortsätta sin destruktiva verksamhet. Men de brister vi har i folkbokföringen är inte bara gynnsamma för de som vill begå andra typer av brott. Det är också en källa till brottslighet i sig självt, där man använder falska adresser för att tillförskansa sig bidrag och välfärdstjänster som man egentligen inte har rätt till. Där man kanske till exempel inte ens en gång bor i landet längre, utan bor någon annanstans men tillförskansar sig svenska välfärdsförmåner hela tiden eller när man tycker att det så passar. Vi har sett exempel på svenska städer där det till och med finns nätverk av personer inne i det som borde vara myndighetsutövning på korrekt sätt, som verkar för att betala ut bidrag på ett sätt som inte är förenligt med svenska lagar och regler. Men det är inte bara så att falska folkbokföringsuppgifter används av personer för att begå brott, utan det är också så att människor är skrivna på felaktiga adresser av rent nöd och tvång och hänsynslöst utnyttjas utav andra som kriminellt säljer adresser till dem för att de överhuvudtaget ska kunna fortsätta att existera och fungera i vårt samhälle. Polisen bedömer att i våra utsatta områden så är ungefär 6% folkbokförda på fel adress. Det är lätt att förstå vad det skapar för typ av problem för de myndigheter som ska bekämpa brott, men också för de myndigheter som ska möta människor i vardagen, till exempel i socialtjänsten eller för den delen arbetsförmedling och annat, när det inte går att på ett korrekt sätt få kontakt med människor eller går att betala ut bidrag eller rikta stödinsatser på rätt sätt, därför att det är helt enkelt oklart vem som är vem och vem som bor var. Man måste också ställa sig frågan hur det är för de människor som drabbas av detta, när 30 personer kan vara skrivna i en liten lägenhet. Hur många bor där egentligen? Hur har de det? Vad har deras barn för möjligheter? Hur kan samhället rikta insatser till de människor som är mest utsatta när vi inte ens en gång vet på vilket sätt de är utsatta eller drabbade? Och vad blir det för resurser kvar till alla de hederliga, slitsamma människor som varje dag går upp och arbetar och somnar trötta om kvällarna, när så många människor kan utsätta våra gemensamma välfärdssystem för bedrägerier och för fusk och för hänsynslöst utnyttjande? Regeringen saknar inte förtjänster på detta området. Det har tillsatts utredningar, det har vidtagits vissa åtgärder, men det har varit senfärdigt och väldigt mycket arbete kvarstår. Med våra motioner på området och den reservation 23 som jag redan har yrkat bifall till, så anmodar vi regeringen att ta tag i de här problemen, att återskapa ordning och reda, inte bara med samordningsnummer utan i hela folkbokföringen. Om vi vill vara en välfungerande välfärdsstat, en högfungerande marknadsekonomi, ett samhälle präglat av nit, slit, redighet, produktivitet, arbetsamhet, tillgång till välfärd, tillgång till hjälp och stöd när man så behöver, då måste vi också ha god ordning och reda. Så, herr talman, jag vill önska alla som närvarar här och alla som lyssnar en glad sommar, givet det mycket jobbiga läge som vårt land och vår värld befinner sig i. Men jag vill också skicka en önskan till vår regering om att snarast ta tag i den oordning och oreda som har brett ut sig i vårt samhälle. Tack så mycket. Tack. Ordet för anförande går till David Lång, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman. Sverige ska ta ut skatter för att finansiera bland annat välfärd, trygghet och investeringar i tillväxt. Samtidigt måste vi också på skatteområdet vara konkurrenskraftiga gentemot vår omvärld. Och det gäller både i fråga om skattesatser och i fråga om skatteavtal. Skatteavtalen fyller flera viktiga funktioner. Dess viktigaste funktion är att undanröja dubbelbeskattning och främja svenska investeringar utomlands. Skatteavtalen ska också förhindra skatteflykt.
Regeringens mål på skatteavtalsområdet är ett modernt och uppdaterat skatteavtalsnät med goda konkurrensvillkor för svenska företag, men detta mål är inte uppnått. Riksrevisionen har i en rapport från 2010 konstaterat att Sverige ligger efter med uppdateringen av skatteavtalen, och denna eftersläpning har dessutom fortsatt sedan dess. Detta har vi argumenterat om att det behöver åtgärdas vid ett flertal tillfällen. Dessvärre har det inte snabbats upp på det sätt som vi hade hoppats. Beträffande folkbokföring, som ju föregående talare var inne på en del, så har Sverige haft bristfälliga rutiner under en längre tid, och problemen eskalerade i samband med den så kallade flyktingkrisen 2015. Vilket resulterat i att vi har mycket dålig kontroll över var folk bor och vilka personer som finns i landet. Och det gäller särskilt illegala migranter som i vissa fall är folkbokförda på adresser där fler är skrivna än det rimligtvis borde få plats i lägenheten. I andra fall bor folk utan att vara skrivna överhuvudtaget, trots att de inte ens har rätt att vistas i landet. Riksrevisionens granskning, RIR 2017:23, visar att Skatteverkets arbete för att upprätthålla kvaliteten i folkbokföringen inte bedrivs på ett effektivt sätt. Den här bristen på kontroll har sänkt förtroendet för Sverige i våra grannländer. Redan 2016 sa Norges statsminister Erna Solberg att man var beredd att stänga gränsen mot Sverige om det svenska systemet skulle kollapsa. Och redan 2014, ännu tidigare, då reagerade den danska gränspolisen på hur lättvindigt Sverige beviljar inresetillstånd och delar ut svenska pass till män som utgör kända hot mot säkerheten. När sedan corona började spridas så tog Sverige in folk i landet som bara, så att säga, klev in utan minsta restriktioner, utan minsta kontroll. Vilket nu fått till följd att vår omvärld faktiskt har stängt gränserna. Och när dessa gränser nu öppnas, så öppnas de inte mot Sverige. Det vi kan lära oss av det, herr talman, det är att den som har allt för vidöppna gränser får snart sina gränser stängda utifrån. Ganska ironiskt att inga murar-strategin skulle leda till murar mot Sverige. Jag delar för övrigt också föregående talares synpunkter på problematiken med samordningsnummer. Och herr talman, vi måste återta kontrollen över vilka som vistas i Sverige om våra grannländer ska vilja öppna sina gränser mot Sverige igen, allt annat än motvilligt. Sverigedemokraterna står bakom våra 6 reservationer i det här betänkandet. Inför voteringen yrkar jag bifall till reservation nummer 24. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Talman, ledamöter, åhörare. Jag vill börja med att tacka talmannen för en mycket, mycket värdig, stillsam, ödmjuk och fin minnesceremoni för pandemins offer. Jag tackar särskilt för det. Det svenska skattesystemet ska bidra till en finansiering av våra gemensamma offentliga utgifter. Skattesystemet måste vara rättvist, förutsägbart, långsiktigt. Och människor och företag ska känna en legitimitet och tillit för skattesystemet. Och skatterna måste utformas så att människor vågar ta risker och starta företag. Skatter ska medverka till tillväxt och utveckling i hela landet, underlätta jobbskapande och företagande och stimulera en grön skatteväxling. Trösklarna till småskaligt företagande måste sänkas och regelförenklingar och lägre skatter måste till. Och det är viktigt att skatter utformas så att svenska företags konkurrenskraft stärks. Det är grunden i vår välfärd. Och våra företag mår bra om vi kan locka investeringar till Sverige. Talman, efter denna programförklaring kan man ju då fråga sig om det fungerar så här idag. Ja, mycket fungerar bra, men mycket kan också bli bättre. Det är rent av nödvändigt att det blir bättre. Vilket Centerpartiet ger sin syn på i de olika reservationerna, bland annat gällande regler om företrädaransvar i bolag, systemet med personalliggare,
avsaknad av proportionalitet mellan företag och Skatteverket vid skattetvister och skattemål. Och jag ska fokusera på några av dessa reservationer. Skatterna måste som sagt utformas så att människor vågar ta risker och starta företag. Idag finns det regler som faktiskt motverkar detta. Ett exempel är det så kallade företrädaransvaret. Regler om personligt betalningsansvar i skatteförfarandelagen. Kunskapen om reglerna om företrädaransvar är bristfällig och reglerna har dessutom kommit att tillämpas mycket, mycket strängt. Och detta kan få stora oväntade konsekvenser i den privata ekonomin hos styrelseledamöter i små företag, och företag riskerar att läggas ner, kanske i förtid eller i onödan. Det riskerar också att inverka negativt på möjligheterna att rekrytera styrelseledamöter. Företrädaransvaret bör därför utredas i sin helhet, vilket är på gång, och vi ser fram emot en utredning som ska komma i oktober i år. Men frågan om företrädaransvar har blivit särskilt brådskande i den pågående krisen. Blotta risken att Skatteverket ansöker om företrädaransvar gentemot en företagare eller styrelsemedlem kan tvinga företag till förtida nedläggning av rädsla att göra fel. Talman, systemet med personalliggare har sedan det infördes utvidgats vid ett flertal tillfällen. Senast 2018 infördes exempelvis bestämmelser som innebär att alla personer som bor under samma tak där det bedrivs näringsverksamhet måste registrera sig om de på något sätt bidrar till verksamheten. Om ett företag har missat att skriva in någon i personalliggaren blir det skyldig att betala en kontrollavgift till Skatteverket. Och hörni, apropå kontrollavgifter så verkar ju Skatteverket ha en förkärlek för att ta ut osedvanligt höga kontrollavgifter. Nåväl, att en ägare av en verksamhet och dennes familj omfattas av kravet på att skriva in sig i personalliggare visar på att lagen inte riktigt har förståelse för hur ett litet familjeföretag fungerar, där man lever och verkar i företaget dygnet runt. Talman, byggbranschen omfattas sedan 2016 av lagen om personalliggare, vilket är bra. Eftersom delar av byggbranschen tyvärr fortfarande har problem med oseriösa företagare som anställer svart arbetskraft. Systemet infördes för att stävja svartarbete i olika branscher och därmed skapa rättvisa förutsättningar på marknaden. Lagstiftningens utformning har dock visat sig få konsekvenser som är svårhanterliga och direkt oönskade. Inte minst för lantbruksföretag. Eftersom bestämmelsen om personalliggare gäller även när det blir aktuellt med byggverksamhet på lantbruk. På vintern kan det ju vara si och så med just lantbruksverksamhet. Och då är det vanligt att de anställda på lantbruksföretaget jobbar med att till exempelvis rusta byggnader. Men om man då byter från en grepe eller högaffel till hammare måste man först gå och skriva in sig i personalliggaren. Orimliga regler. En orimlig konsekvens av systemet med personalliggare som knappast gagnar syftet med bestämmelsen. Det vill säga minskad andel svartarbete och bättre konkurrensneutralitet. Det tog det bli ytterligare ett exempel på krångliga regler som redan drabbar en ansträngd näring. Jag och Centerpartiet menar att systemet med personalliggare ska omfatta företag vars huvudsakliga näringsverksamhet består av de områden som ingår i lagen om personalliggare. Företag där exempelvis byggverksamhet inte är den egentliga verksamheten utan snarare en bieffekt bör undantas kravet på personalliggare. Särskilt i fall när arbeten utförs av företagaren själv, dennes familj eller dess anställda personal. Talman, den tekniska utvecklingen har ju också gått framåt. Lagen om kassaregister, ordningen med individuella arbetsgivardeklarationer har alla lett till att förutsättningarna är annorlunda idag jämfört med när systemet personalliggare infördes. Och Centerpartiet menar att systemet måste ses över igen för med huvudsyfte att minska krånglet och få ett enklare system. Och detta är viktigt för de småföretagare som vill utveckla och investera i sin verksamhet. Och särskilt bör man se över personalliggare i besöksnäringen och se till att undanta ägaren och dennes familj från kravet att skriva in sig i en personalliggare. Talman, när det gäller rättssäkerhet i skattemål så finns det historiskt, likväl som i närtid, allt för många exempel på att företagare som kommer i kläm som en konsekvens av Skatteverkets administrativa rutiner, liksom omtolkningar av lagar och regler, och ibland mitt under pågående verksamhetsår.
Ett avskräckande exempel är Skatteverkets tolkningar av förmånsvärde på fyrhjulingar eller ändrade förutsättningar för energiskatt för liftar i slalombackar. Exempel från det senaste verksamhetsåret. Och för företag med stora juridiska och ekonomiska avdelningar är problem och svårigheter ofta hanterbara vad det gäller personalresurser. Men även för dessa kan processer och handläggning i sig skapa stora problem. För de mindre företagen som ska göra samma jobb men med mindre resurser kan även det som ter sig som mindre förändringar, framförallt när det sker hastigt, hota själva företagets existens. Det måste därför genomföras en översyn av proportionaliteten i skattetvister mellan näringsidkare och Skatteverket. Talman, det viktigaste vi ser är att upprätthålla förtroendet för skattesystemet. Det är avgörande att kontinuerligt arbeta med att förenkla för skattebetalarna. Och speciellt i dessa tider när vi går mot en post-corona-period. Vi har sagt det förr och vi säger det igen. Krisen har lett till att många regler och bestämmelser hastigt har ändrats för att underlätta för företag. Det är nu vi ska ta på oss förenklingsglasögonen och verkligen ta chansen. Återinför inte onödiga regler. Talman, jag yrkar bifall till reservation 15. Tack för det. Och nästa talare är Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Varje år som går blir Sverige mer och mer ojämlikt. Värdet av mångas arbete hamnar i ett fåtal fickor medan välfärden går på knäna. Förmögenheter och kapital koncentreras till de som har mest och lämnar väldigt många efter. Medan vanligt folk har halkat efter har de rikaste kunnat dra ifrån kraftigt, inte minst på grund av låg skatt på kapitalinkomster. Dessutom har det blivit allt tydligare att decennier av nedskärningar i välfärden och nedmontering av trygghetssystemet har försämrat våra förutsättningar att möta en kris. Om vi ska stoppa den här utvecklingen och öka jämlikheten måste de rika börja bidra, oavsett kris eller inte. För Vänsterpartiet är det självklart att omfördela resurser och satsa på den generella välfärden. För oss är det självklart att minska de ekonomiska klyftorna och prioritera de ekonomiskt utsatta. För jag tror knappast det är miljardärerna, vd:ar och rika aktieägare som räddar oss ur krisen. Det är välfärdsarbetare, vårdpersonal och busschaufförer och så vidare som gör det. Och där borde allt större satsningar göras och där borde arbetsvillkoren stärkas. Bifall till reservation 30 av Vänsterpartiet. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Det måste bli enklare att bedriva företag i Sverige. Att företag startas och att företagare anställer människor är grunden för vårt välstånd och vår välfärd. Vi har allt att vinna på att fler startar företag och på att förenkla för de som bedriver företag. Regelförenklingar för företag kommer ofta upp i debatten och det finns väldigt goda skäl till det. Regelkrånglet måste minska så att företagare kan lägga mindre av sin tid, sin energi och sina pengar på administration och fokusera på det viktigaste, att driva sin verksamhet. När företagare får frågan om vilka regler som är mest prioriterade att förenkla så brukar skatteregler komma högt upp i prioriteringsordningen. Och några av de skattereglerna debatterar vi här idag. Fru talman, alla som arbetar eller har arbetat i till exempel en restaurang känner till personalliggaren. Det är den bok som alla som är verksamma i restaurangen ska skriva in och ut sig i. Om inte personalliggaren förs på rätt sätt vid en inspektion så innebär det böter för arbetsgivaren. Om det finns ett uppsåt att göra fel eller om det bara blivit fel spelar ingen roll. För många företagare innebär detta en ständig oro för att små misstag ska leda till stora bötesbelopp. Så
Systemet med personalliggare infördes 2007 och syftet var i grunden gott. Att motverka osund konkurrens och svartarbete. Och det är fortfarande viktigt, men vi måste fråga oss om de verktyg vi använder är de bästa och mest effektiva. I takt med att tiderna förändras så måste också verktygen förändras. Och i takt med att tiden har gått så har det också tillkommit nya regler som företagaren ska förhålla sig till. Och om man ser till dessa regler var och en för sig så kan många av dem framstå som rimliga och motiverade. Men tillsammans utgör alla regler en enorm börda för företagaren. Och då måste vi politiker rensa i regeldjungeln. Vi kristdemokrater tycker att det är uppenbart att personalliggaren idag inte ger önskad effekt. Det är alldeles för enkelt att lura systemet. Och de fel som upptäcks kan lika gärna handla om misstag som om fusk. Och när systemet dessutom för med sig stora problem för arbetsgivarna så kan det bara leda till en slutsats. Det är hög tid att avveckla personalliggaren i dess nuvarande form. Fru talman, det är en grundläggande princip i vårt rättssystem att man är oskyldig tills dess att man är bevisat skyldig. Man har också rätt att överklaga en dom och få den prövad i åtminstone en högre instans. Och domar verkställs inte förrän de har vunnit lagakraft. Detta är viktiga principer i vårt rättssystem, men ändå gäller de inte alltid. För i skattemål är ordningen sådan att företagare måste betala en utdömd skuld även när man väntar på ett avgörande från förvaltningsdomstolarna. En företagare kan alltså få huset utmätt för att sedan frikännas i högre instans. Och det finns anståndsregler, men de är begränsade och tillämpas mycket restriktivt. Det behöver införas mer generösa anståndsregler för skatteskulder under en tid en juridisk process pågår. Och det måste finnas synnerliga skäl att inte bevilja anstånd. Och därför anser Kristdemokraterna att anståndsreglerna måste ses över. Fru talman, Skatteverket bedömer att det finns ungefär 200 000 fel i det svenska folkbokföringsregistret. Det är en bedömning. Det verkliga antalet kan vara fler. Det kan vara färre. Ingen vet riktigt säkert. Men det finns väldigt många fel och vi måste komma till rätta med detta. Att vara folkbokförd på en adress i Sverige är ofta en förutsättning för att få ta del av bidrag och ersättningar. Av den anledningen så är just folkbokföringsbrott grunden för många andra typer av brott, som bidragsbrott. Och att fuska med bidrag och ersättningar är att begå brott mot hela vårt samhälle, mot skattebetalarna och mot de som verkligen behöver samhällets stöd. Därför föreslog Kristdemokraterna under våren att en folkräkning ska göras så att vi kan starta om folkbokföringen, rätta till felen och förhindra bidragsbrotten. Men tyvärr sa januaripartierna och Vänsterpartiet nej till detta. Och det visar återigen att det behövs en ny regering. En regering som med handlingskraft kan ta sig an dessa problem. Fru talman, avslutningsvis. Kristdemokraterna står givetvis bakom alla våra reservationer i ärendet. Men för att vinna tid vid voteringen så yrkar jag enbart bifall till reservation 1. Tack så mycket. Och nästa talare är Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Tack för talman. Och så här vid en av de sista debatterna innan sommaren så kanske inte det är så konstigt att det inte är jättemånga i salen och det kanske inte är jättemånga som lyssnar, vad vet jag. Men jag tycker att folk borde göra det. För talman, det här är faktiskt en av de viktigare debatterna i Sveriges riksdag under året.
Om man tycker att de utgifter som, om man tycker någon utgift egentligen som staten har är viktig, om man tycker det är viktigt med ett rättsväsende, att det finns polis, om man tycker det är viktigt med välfärd, att man tycker det är viktigt med skola, så borde man också tycka det är viktigt att skattesystemet fungerar. För det är faktiskt grunden för precis all annan verksamhet som vi ägnar oss åt här i riksdagen. Och om man tycker att det är viktigt att staten får in skatt, så borde man också tycka att det är viktigt att det sker på ett rättssäkert och rättvist sätt. Att det sker på ett sätt som skapar legitimitet för staten, skapar legitimitet för systemet i helhet. Och att det, ser på, att det sker på ett sätt som behandlar de som betalar skatt på ett schysst sätt helt enkelt. Och för talman, det är precis de problemen som vi behandlar här idag. Det som handlar om att när staten och med sitt skatteförfarande inte i tillräckligt hög grad tar hänsyn till rättssäkerhet och till rättvisa, till att ha regleringar som är på en rimlig nivå och inte betungar företagare, de som skapar jobb, på ett allt för svårt sätt. För det är klart att vill vi ha en välfärd och skatteintäkter även imorgon, så behöver vi ha inte bara skattenivåer som är på en konkurrenskraftig nivå, utan också ett skattesystem och ett skatteförfarande som lockar till företagande, som lockar till att arbeta snarare än att betunga företagare och göra det svårare att vara arbetstagare. Jag tänker på att likvärdigheten och enkelheten i systemet måste bli bättre. Det måste vara lättare att begripa hur systemet funkar. Det ska inte vara så att man som skattebetalare, vare sig man är en företagare eller en arbetstagare, att man ska känna sig betungad i sina kontakter med Skatteverket. Man ska tycka det är jobbigt med skatteförfarande. Så får det inte vara, och det vittnar ju många om idag att så är det. Det handlar till exempel om den abnorma regelbörda som medborgare utsätts för i Sverige. Det har tagits upp här tidigare, personalliga systemet, och jag måste instämma med tidigare talare att det är ett problem att personalliga systemet ser ut som det gör. Och det är sant att varje enskild betungande regel som vi lägger på axlarna av de som skapar välståndet i det här landet, företagarna, kanske man kan tycka är rimlig. Men helheten blir ju helt orimlig. Helheten gör att vi kväver den kreativitet och det entreprenörskap som hade kunnat verkligen lyfta oss ur den ekonomiska kris som vi kommer hamna i nu. Och personalliggaren är ett exempel på detta. Systemet funkar inte som det ser ut idag. Vi har utvärderat det från skatteutskottet tidigare och hittat en hel del brister som faktiskt på totalen visar att systemet i sin nuvarande form inte fungerar. Fru talman, jag tänker också på hur Skatteverket och hur vi som skattepolitiker ser på vår roll. Jag kan tycka att det ibland är lite för mycket så att vi ser på vår roll som att vi ska vara nitiska och försöka sätta dit folk så mycket som möjligt. Och jag tänker att det borde vara tvärtom, att vi ska vara en service. Vi ska se det som att vi ägnar oss åt service. Att vi som håller på med skattepolitik ska ju se det som att vi ska ägna oss åt att förenkla för människor. Att göra systemen lättbegripliga, göra systemen trovärdiga över tid. Och då är det ju ett problem när vi har ett system idag där ofta skattebeslut kan omprövas vid senare tillfällen på ett sätt som kan vara oförutsägbart. Att vi från statens sida är för restriktiva med anstånd, att vi kräver in pengar innan saker och ting har överklagats och beslut vunnit laga kraft. Det är ett problem. Då ser vi ju inte oss själva som en serviceinstans, vi som är skattepolitiker och vi som jobbar med skatter i det här landet. Och det är klart att om man inte gör det, om man hela tiden försöker jaga människor så mycket som möjligt, om man hela tiden försöker vara så nitisk som möjligt, om man hela tiden försöker bygga upp nya krångliga system som är svåra att begripa, då minskar ju legitimiteten för systemet, därför att tilltro minskar. Och det är väldigt farligt.
Fru talman, om tilltron till skattesystemet minskar, om företagare inte känner att de kan lita på beslut som de får, om medborgare upplever det som att regelbördan är för stor, då kommer det innebära att fler personer kommer försöka smita undan på olika sätt. Det kommer innebära att färre personer vågar börja företaga och göra verklighet av sitt entreprenörskap. Det kommer innebära i slutändan att vi får mindre skatteintäkter, trots att ambitionen var att få mer. Fru talman, det är uppenbart att vi behöver se till att göra systemet enklare, att lätta på regelbördan och göra det mer rättvist och rättssäkert med generösare utdelning av ett generösare användande av anstånd till exempel. Fru talman, en sak som jag inte tycker att man kan missa att ta upp en sån här debatt är ju det problem som finns med skattesmitande. Det är klart att en sak som leder till att människor väljer att försöka smita undan skatten är ju krångliga regelverk och betungande byråkrati och rättsosäkra processer från statens sida. Men det är också så att arbetet med att stoppa skattesmitande behöver prioriteras. Och vi måste se till att de som inte ställer upp på vårt gemensamma system, att deras agerande ska beivras. Det är inte okej att försöka smita undan skatten. Och det här måste ju vara just ett samarbete där vi ser till att bli mer av en service, ägna oss mer åt service och hjälpa människor med ett enkelt system, samtidigt som de som fuskar ska klämmas åt med lagens långa arm. Fru talman, till sist här, jag vill yrka bifall på vår reservation 26 ska det vara, som handlar om folkbokföring och att vi behöver bli bättre på folkbokföring. Det har tagits upp här tidigare i debatten, flera problem som finns, och vi har också en reservation, och detta är reservation 26. Jag tänkte avsluta med att önska alla en trevlig sommar och önska både miljardärer och busschaufförer som Vänsterpartiet pratade om en trevlig sommar. Önska både börsjättarnas vd:ar och de lokala handlarna en trevlig sommar. För tillsammans så bygger vi det här landet. Vi betalar alla skatt, vi behöver alla ett rättssäkert system och vi är alla bärare av Sverige ur coronakrisen. Tack! Tack så mycket. Nästa talare är Anna Wikström, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till utskottets förslag. Det vi diskuterar idag och har diskuterat är ju skatteförfarandelagen och folkbokföringslagen. Skatteförfarandelagen tillkom den 1 januari 2012 och ersatte då ett tiotal lagar. Folkbokföringslagen fick vi den 1 juli 1991 och handlar om att fastställa personers bosättningar och även att registrera uppgifter såsom identitet, familj och andra förhållanden. Riksdagsledamöterna har skrivit många motioner om detta under den allmänna motionstiden och det är detta vi har diskuterat idag. Ett fungerande skattesystem där var och en gör rätt för sig, det är en förutsättning för den svenska modellen. Och de allra flesta gör rätt. Skatteflykt och skatteundandragande förekommer dock och innebär mycket stora kostnader för Sverige och andra länder. Och det drar undan resurser från vår gemensamma välfärd. Att bekämpa skatteflykt är därför ett prioriterat område för oss socialdemokrater. Regeringen arbetade därför intensivt under hela förra mandatperioden med program mot skatteflykt, skatteundandragande och penningtvätt. Vissa åtgärder följer internationella direktiv som Sverige har varit med om att ta fram och andra och är inhemska har genomförts på eget initiativ från regeringen. Arbetet mot skatteflykt, skatteundandragande och penningtvätt måste fortsätta på såväl internationell som nationell nivå. Ett aktuellt exempel är att vi nu genomför en enorm ekonomisk räddningsaktion för att värna jobb och företag i spåren av coronapandemin. Men inte utan villkor.
Detta debatterades före oss här i finansutskottet i kammaren. För en hjälpande hand i form av inställningsstöd, omställningsstöd, så krävs det att företaget inte placerat sig i ett skatteparadis. Och vi vill ha en särskild brottsrubricering för den som fuskar med fängelse i straffskalan. Tillväxtverket och Skatteverket får flera nya möjligheter att kontrollera företag som använder korttidspermittering. Syftet är att motverka fusk. Fru talman, det är vidare av stor vikt ur ett samhällsperspektiv att folkbokföringsverksamheten kan fullgöra sin uppgift att se till att uppgifterna i folkbokföringen speglar befolkningens bosättning, identitet och familjerättsliga förhållanden så att olika samhällsfunktioner får ett korrekt underlag för beslut och åtgärder. Det finns dock ett folkbokföringsfel som beräknas till cirka 1,9%. Åtgärder som redan vidtagits av regeringen, där bland annat en möjlighet för Skatteverket att kontrollera bosättning. Och det är också ett verkställt ett återinförande av folkbokföringsbrott. Regeringen har också tillsatt en folkbokföringsutredning som är klar i april 2021, som bland annat ska föreslå åtgärder som gör att folkbokföringen i största möjliga utsträckning innehåller korrekta uppgifter och förhindrar att en person blir folkbokförd där den inte är bosatt. Utredningen ska även föreslå åtgärder som rör samordningsnummer. När det gäller samordningsnummer som har debatterats en tid så har regeringen lagt fram ett förslag om ett snabbspår av åtgärder i väntan på folkbokföringsutredningen. Snabbspåret innebär bland annat fler krav på den som begär tilldelning av samordningsnummer, att identifieringskravet blir tydligare, ett adresskrav, automatisk avregistrering efter 5 år och att Skatteverket kan göra en avregistrering om de upptäcker fel. Ett annat område i betänkandet är personalliggare som finns i olika branscher, som till exempel byggverksamhet. Syftet med personalliggare är att minska förekomsten av svartarbete och att skapa sundare konkurrensförhållanden. Personalliggare bidrar till Skatteverkets möjlighet till fysiska besök hos olika verksamheter, som till exempel byggbranschen. Fysiska besök är ett viktigt inslag för verkets möjlighet att arbeta mot förekomsten av svartarbete. Hur det görs i praktiken visar bland annat en myndighetsgemensam rapport om svartarbete som kom 2019. När det gäller att betala skatt så ska det vara lätt att göra rätt. Om detta är vi helt eniga. Både för privatpersoner och företag. Skatteverket har arbetat länge med detta och utvecklat ständigt sina metoder och digitala verktyg och har faktiskt uppnått ett högt förtroende både hos privatpersoner och företag. Jag yrkar återigen bifall till utskottets förslag. Jag vill också rikta ett stort tack till utskottets ledamöter som vi har samarbetat med under året och till kansliets personal på skattekontoret. Och till talmannen och all personal i riksdagen. Tack. Tack så mycket. Det tackar vi för. Och det finns inga fler talare anmälda till skatteutskottets betänkande 24. Skatteförfarande och folkbokföring. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja. Vi övergår till att debattera skatte.